Jag har ända sedan första YouTube-klippet för närmare 10 år sedan sagt till mig själv att en dag ska jag göra långfilm. Feed är en nutida contemporary skräckfilm, skulle jag säga. Jag har ju vuxit upp på 80-talet och var egentligen för ung för att kolla på skräck. Men jag förstörde ju min eget psykiska mående och barndom genom att titta på filmer som jag verkligen inte fick. Och jag menar, det var ju guldåldern med Halloween, Fredag den 13. Jag har det i blodet, kan man säga. Ja, det här kan vara lite konstigt då för en skräckfilmsregissör, men jag har lite problem med blod. Så att det här är någon form av KBT-terapi för mig. Jag vill få se hur det blir. Jag kan få en svimmande regissör här på plats. Det kommer nog bli så. Ambitionen är att jag inte ska våga se min egen film här. Absolut. Jag ska inte våga titta på det här. Det är självklart att det är det som är ambitionen. Jag klarar inte att titta på en skräckfilm utan att ha kudden med mig. Så är det. Jag gillar ju utmaningar och ska man göra en film, varför inte börja med den svåraste genren? Alla vet att skräckfilm är otroligt svårt att få bra. Alltså är det en genre där väldigt många filmer floppar så är det just skräck. Och kollar man på topplistorna på mest populära filmerna som har gjorts så är det ingen skräckfilm som ligger med på den listan. Så jag gillar utmaningar. Ju svårare det är, ju roligare är det. Det ska inte vara lätt, för då är det inte kul. Man får ett kvitto på att man har lyckats. Alltså, om du gör en skräckfilm och folk blir rädda, det ser du direkt i folks fysiska reaktioner. Och när man får de reaktionerna, alltså det är ju så tillfredsställande. Så det är därför jag tror jag fastnar för just den här genren. De viktigaste ingredienserna när man gör skräck är att man måste balansera gore och suspense. Man måste vara medveten, som regissör måste man vara medveten om när man ska lägga ut korten och i vilken ordning och i vilken grad. Exakt hur jag lägger ut korten här kommer inte jag att säga, för då förstör man ju det hela. Men balansen mellan suspense och gore och det explicita är det är de två huvudingredienserna. Om man sen kan blanda in en bra story, ja, då kan du göra riktigt, riktigt bra film. Det ska kännas klassiskt. Få tillbaka den här klassiska amerikanska skräckfilmen och göra det för första gången svenskt. För alltså, jag kan inte minnas att det finns någon lite mer amerikansk premiss som har släppts på bio i Sverige. Utan gör Sverige skräckfilm så blir det oftast något helt annat. Det är arthouse eller liksom något. Vi tar inte tillvara på det här svenska, utan det känns mer som att utländska filmer åker hit och spelar in liksom vårt läske vi har i Sverige med skogen och allting. Vi tar inte tillvara på det själva. Det är egentligen helt oförståeligt varför inte har gjort mer skräck i Sverige överhuvudtaget. I mina ögon så sitter vi här uppe på en guldkista som vi inte riktigt har använt oss av. Alltså Sverige är ett exotiskt land för alla som inte bor i Sverige. Och här har vi har våra myter, vi har våra sägner och det finns ett exotiskt mysticism över Sverige. Och jag vet inte. Men jag tror att av någon anledning så har vi fastnat lite grann att film inte bara kan få vara ett underhållande medium. Jag vet inte, men jag hoppas i alla fall att Feed kan liksom skapa någon typ av ny våg av svensk genrefilm. Det behöver inte vara skräck, det kan vara vad som helst. Men bara det att någon måste våga och någon måste våga göra det bra. Det finns alltså en jättestor publik för skräckfilm. Och genrefilm i övrigt. Jag vill ju att de ska känna när de sitter där i stolen. Dels lite nostalgi till gammaldags klassisk skräckfilm. Och sen hoppas jag att allt från graden till liksom musikläggningen. Vi har en fantastisk kompositör. Och att varenda litet ljud och varenda liten bild väcker något slags obehag inom dem. De ska känna att det är ett par ungdomar liksom som verkar glada, men det är något som smyger, någonting som bubblar, något som kryper. Det känns inte riktigt korrekt. Och man vill egentligen bara gå in där och bara åk härifrån. Det är någonting som är fel. Sen har den olika element i sig som gör att filmen får vändningar som jag inte kan prata om. Jag ska inte spoila någonting. Jag tror det kommer aldrig bli tråkig. Jag tror att det här är en film som den kommer att hålla fast dig från början. Och så kommer du bli överraskad. Ja, det var en bra fråga. Jag tror att man förväntar sig ett slut som kanske inte
blir som man trott. Ja, det kan vi. Ja. I slutändan så kommer man att landa i... Fan, det är så jävla svårt att inte... Jag tycker att det här är en film som spelar på alla skräckfilmsklischéer. Det är en ganska så här, typisk story, rent generellt. Att så här, ett gäng ungdomar åker till en ö. Och man kanske förstår att det kommer kanske inte sluta så bra. Men jag tror att slutet är lite otippat. Ja. Men den kommer att överraska dig. Ja, de kan förvänta sig att de inte vet vad de ska förvänta sig. Nej, exakt. Det är inte jag bra.